ikväll ska vi spela en rolig låt. Och det låter ju lite konstigt. Alla låtar är väl roliga på sitt sätt. Men den här tyckte jag speciellt mycket om när jag lärde mig den för 30 år sedan. Av Björn Ståby. På en kurs på Malungs folkhögskola. Och jag hann inte få in alla toner, men på den tiden hade man ju små batteridrivna kassettbandspelare. Så jag har någon kassett liggande i någon kartong eller någon låda någonstans, men jag har inte ens försökt att hitta den. Och den kan ju vara avmagnetiserad. Men så att jag spelar som jag kommer ihåg att Björn lärde ut, med de ändringar som jag omedvetet har gjort. Men som sagt, en rolig låt, en vals. Han kallar den vals från Bjursås, eller Bjursvalsen. Bjursås, det ligger ju norr om Falun på väg mot Rättvik. Den går i A-dur. Och jag spelar den en gång och så ska jag ta ner det sakta och ta bort drillar och sådär. Men vi får se vad som händer. Bjursvalsen i A-dur. Och nu är den borta. Så kan man göra intro, ja. Finesser som jag råkade göra.
Det blir ju min version. Det var Björns version, nu är det min version. Sen blir det din version. Sis.
reprisen. Andra reprisen. En, två, tre. Efter. Det där låga A:et startar på tredje taktslaget som går över i första taktslaget. En, två, tre. Och svårigheten ligger nog före där, va? Thank you.
tillräckligt med verktyg för att göra din version av den här. Jag tar en gång till för som avslutning. Medan jag spelade så kom jag på en rolig grej här. Jag var på en spelmansstämma. Och vi stod, eller satt, eller stod ett gäng och spelade. Och låt efter låt efter låt efter låt. Och efter en stund så var det bara några få kvar. Och sen var det bara en kvar. Och då började jag spela den här låten. Och han hängde på. Och han kunde den här låten. Och den här är ju inte allmänt spridd. Det här är inte så jättemånga som spelar. Så jag var tvungen att fråga han då liksom. Vilken fan är du då som spelar så här konstiga låtar? Ja, jag gick på en kurs i Borlänge. Jaha. Vem var det som var ledare för den kursen då? Jag tror det var du, säger han. Och det är så vanligt säkert. Jag har lärt ut den här på kurser. Men, nu har jag lärt ut den igen. Och håll till godo. Gör vad du vill med den här. Det är en rolig låt. Och en glad tonart. A-dur. Vi ses när vi råkas. Hej då.